You ready for this? Wow! Varmt välkomna tillbaka allihopa till ännu ett avsnitt av Skitfiske. Idag ska jag ut med min och Gavins gemensamma gode vän Dino. Vi ska ut på en bekant sjö och fiska lite abborre, gädda, kanske gös. Se vad som vill nappa helt enkelt. Så vi är upp en tidig morgon på semestern och nu ska vi ut och fiska. Där borta vid sten. Det betyder att det är en grynna. Oj, jävlar. Rakt ner. Ja. Elmotorn är ju som sagt iväg att lagas. Så. Det driver med vinden nu. Det går tyvärr lite snabbare än vad man hade önskat. Nej, jag ska prova blade bait. Söka vattnet. Alla djupen. Kör vi blade bait. Den här även kan man fiska hur som helst. Går att släppa. Nu går att fiska precis som du gjorde med jiggen. Eller så kan du bara dra in den. Oj, nu är en fisk. Holy shit, det var en fisk. Jag har en fisk! Jag har en fisk! Första kastet. Oh, it's a big one. It's a big... Oh, nej! Doesn't count. Nej. Oh, utan elmotor som kan ankra, då är det bara att puttra omkring med den här dödmotorn. Jag får dra igång den lite då och då så att vi inte kör in i lite vass stenar och allt möjligt som finns här. Så. Och ut i samma ställe. Åh, det gör det. Och flippan. In man i båten. Jävlar. Ja, det är det. Gud vad fint. Vad sa du? Du fick på första kastet men jag fick på andra kastet. Ja. Ingen fick på tredje. Ja. Fan, rakt mot stenarna. Collision course. Oj, där är jag. Ja. Oj, jiddisch. Tack Dino. Bra håv. Tack så mycket. Ja, jag tar det. Han var inte stor. En liten gädda som har varit en liten fight med någon. Titta, han har fått bett på båda sidor av kroppen. Någon som har klippt honom rakt över, men han överlevde. Han överlever nu med, så vi får se mig tillbaks. Och ja, där är en sten! Nu får vi parera. Två arter har vi tagit redan. Båda två är mikrosize. Små abborrar, små gäddor. Får man vara lite med på att det kan säga dunk. Oj. Ja. Oj. Ja. Oh. En snabb avkrokning. Sen måste jag parera sten. Simma. Ja. Det var regnare. Ja, här ser man ju den stora styrkan och det underbara med att ha en elmotor med ankarfunktion. Då slipper man hålla på så här. Nu är det sportfiske på riktigt. Man kan inte stå still. Man måste parera stenar. Ja, nej. Jag kommer gå mot den där också, tror jag. Det känns som att vinden vänder mer och mer. Nu blåser vi ditåt istället.
Där. Jo, han är på. Den är liten. Den är jätteliten. Nej, vad fan, vi kastar på ett sätt. Nej, det gör vi inte. Jag kastar på de bra ställena. Ja, gör det. Oj, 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 det är stor! Vill du byta färg, eller? Tror du med färgen att göra? Nej, det tror jag inte. Det bästa. Men fråga om du tror att det är färg. Vilken arg jag bara, han bara spänner ut sig. Se vad hem då. Ja. Nej, grund som fan är borta. Oj, där var fisk. Han missade. Ta igen då. De står skitgrund. Där uppe var det jättegrund. Och så huggde en liten abborre säkert. Oj, jävlar. Prova det igen. Nej. Du får en feeling här. Ja, bra feeling. Reda tror jag. Ja. Pikey. Vad kör du? Ja, tack. Oh, jag fixar. Så, tack så mycket. En till liten gädda. En till. Oj, han blev lite. En till liten gädda äter. Ja, är det fisk? Var är fisken? En stor jävel. Det låter som att den är stor. Ja, det är en liten stor jävel. It's a jed. Nej, det är en jättestor stor abborre. Säkert skull. Jävlar. Största abborren idag. Mm. Gud vad fint. Nice. Smällfi. Hejdå. Blums. Du ska ha ekolod, säger du. Fan, det är ingen fara. När jag får feeling, då kommer fisken. Alltså, jag hade ju världens flyt. Oj, oh, jävlar. Där. Jiddisch, tror jag. Vad fan, jag vill ha jävlar. Nej, jösish! Jävlar! Nu har vi alla tre! Ja, släppt i hoven. Perfekt! Tack så mycket! Där har vi art nummer tre. En liten jös. Alla sorters rovfiskar ser man ju i de här vattnarna. Skitkul! En liten rackare. Skitsnygga. Det är nog första jösen jag tar i år. Tror jag. Hur som helst. Vi driver snabbare än vinden, konstigt nog. Så innan vi glider av den här hotspotten så får han simma tillbaks. Oj, nu är jag fisk. Oj, det här är nog en lite bättre abborre. Ja. Var det? Nej. Aj. Fin. Snygga på det. Sög i ganska ordentligt faktiskt. Jag var starkt på. Nu har vinden avtagit lite. Vi blir runtkastade alltså åt alla håll och kanter utav vinden, men som tur är så verkar fisken vara lite överallt också, så det är inte så att vi blir bortblåsta från något hett ställe, utan det verkar vara fisk lite överallt. Så nu ska vi prova att kasta lite ditåt, lite ditåt och lite ditåt. Då ska vi se om vi kan fånga mer. Oj, jävlar, det här var ett hugg. Ja, det var ett hugg. Det var... Så fan har det gädda någonting, det var världens stöt. Ta den. Där. Ja. Ha. Small abbor. En liten abborish. Hon kanske har kompisar.
Det kanske är hot här fortfarande. Fortfarande är det rätt så grunt här. Kasta där! På oss där! Där är de! Där är de! Nej! Ah! Är det sant? Jag gör den här one. Men jag var lite större än din. Ja, det var den. Jävla drift. Jag swimmar precis förbi stenen. Där är fisk, va? Där ser det ut som fisk. Där har vi fisk. Oj, den är bra. Yes, det är fan en jädda enkel. En jiddisch? Jag tror det. Eller det kan ha varit en gös. En jädda. Oj, ja. Easy, man. Snyggt. Åh, äntligen. Då har du fångat en jädda och abborre. Fångat en fucking jiddisch. Ja, oh, han krokar av sig själv också. Fan, ja, perfekt. Vilka kungar de är. Ja, fan, världens bästa hål. Titta. Ja. Beautiful. Fin gädda. Kiss, kiss. Get out of here now. Hon hugger direkt. Jävlar, vilket hugg! Nu är han på. Abborrish! Ja! De är här! En snygg abborre! Jag tror att det är flera stycken där borta. Vi fortsätter kasta! Är du igång? Åh, jävlar! Nu känner vi oss nöjda för idag. Vi har fångat bra mycket fisk. Inga direkta storlekar, men vi har haft väldigt roligt. Och det har varit en intressant dag på sjön. Med stundvis fartfyllt fiske. Och nu har det bara blivit för varmt. Vi nöjer oss med den här halvdagens fiske. Och så stiger vi tillbaks. Och så laddar vi om för nya äventyr. Det tycker jag att ni också borde göra. Så till nästa gång. Ja, ut.